blinchicken. Va? De är ju små, så det blir blinchicken. Ja, nu får du förklara. Så det är alltid när man vill säga någonting gulligt eller smått, då säger man chick på slutet, så alinchik, alinachka, blinchiki. Ja, Alina blandar jetschiska och mjölkschischischki. Då ska vi använda bovetemjöl. Bovete, det är lite av dagens tema. Ja, oh ja, det har man till allt. Precis, så säger man att man kan bota diabetes med bovete. Och med den ovetenskapliga faktan har Alina även i ägg. Så, nu ska vi lägga bakbuk på detta i en timme. Låter det jäsa. Nu är det klart. Ja, det som vi behöver göra är ju att steka detta. Men innan vi gör det så måste vi tillsätta gräddfil. Då behöver man en rysk gräddfilssked. För att få lite mer smak på det hela. Bara skämta, det går med en vanlig. I med gräddfilen och efter det är det bara att börja steka. Så. Alina har på en röra med gravad lax och löjrom. Sen klickar hon på ännu mer rom och citron och gräslök. Är du nöjd så? Ja, ganska. Nu får vi se vad gästerna tycker. Då bär vi in gammaldags blinier på Babushkas